Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila. Jag hoppas ni var en igår utav dem som vann 10 fina Nissan Primera som vi hade som lite extra vinster och lite utav det andra också. Men nu gäller det att första sidans nummer stämmer med vad som kommer i tv-rutan alldeles strax. Så det är det handlar om. Nisse Blomberg från Grängesberg blev den första som vann 100 000 på jackpot-chanshjulet. Föregående vecka var det ju 3 miljoner och dess innan också 3 miljoner. Men det var inte konstigt att det kom en 100 000 kronors vinnare och det är ju inte fy skam att vinna det heller inte. Men även ni som har vunnit 100 kronor med hjälp av ettan eller 500 med hjälp av trean och så vidare ska nu kolla noga det. Första sidans nummer som gäller. Här kommer alla som har vunnit på ettan. Håll nu tummarna för att det stämmer för er. Lägsta numret alltså på ettan, 10 124. Och så läser ni bara utåt höger hela tiden och sen neråt så kan ni se om ni har ert första sidans nummer är med. 100 kronor är alltså vinsten i kontanta pengar på ettan, känner ni till nu. Här har vi ytterligare sådana som har vunnit på ettan. Högsta numret är var 19 777. 19 777. Och det går bra att gå in i vilken affär som helst som säljer bingolottobrickor och hämta de här 100 kronorna. Kan ju vänta till tisdag för då har de fått dragningslistor så ni är bergsäkra på det. Tvåan också där, 100 kronor, 10 102 och så vidare. Alla de här numren oavsett serie är alltså värda 100 kronor. Och det kommer ytterligare en omgång sådana. Kommer här 19 933 som ni ser i högsta numret som vann 100 kronor på tvåans bingo igår. Så ni måste ha med första sidan in i affären när ni ska hämta ut de här 100-lapparna som ni har vunnit. Och likadant på trean, och då handlar det alltså om 500 kronor. Det kommer om 10 065 och 10 066. Där ser ni kan löna sig att köpa två i rad. Där är ju faktiskt 1000-lapp lätt som en plätt om man har de två. Och sen läser ni bara utåt höger hela tiden. Det är ju datan som tar fram de här numren, så det är ingen som har den minsta aning om det. 19 947 är högsta nummer på trean och 500 kronor är ju inte fysiska. Men man blir ju jättebesviken om inte det stämmer nu när man har en rad. Men det gör det oftast. Men man kan ju ha hört fel på en siffra sådär. Men det är första sidan som är viktig. Eller vid lyckonummerna, 1000 kronor, det är de fem nummerna där. På ettan och tvåan, det var de fem nummerna. Och trean, 2500, det är två nummer och högvinsten 5000 resor. 14 149 oavsett serie. Och de här ska ni ju skicka in till oss i Göteborg för att få ut. Sen har vi då bilen, ordinarie bilen, serie 2414, 10 800. De som har 10 800 har vunnit t-shirt. De andra där är alltså de extra bilarna, de fem som ligger under. Och det är inga t-shirt i nummerna utan det måste man ha alltihopa. Och här kommer de fem avslutande extra bilarna som vi lottade ut igår. Här är en till exempel på serie 2406 och 13 709 och så läser man bara det. Det ska alltså stämma alltihopa där. Och ni som har de här ger tillkänna till Göteborg på direkten så vi vet att ni finns. Jackpotchansen, välkommen nästa vecka och spela på julet. 2586 serienummer och lottnummer 18315. 18315, alla som har det har vunnit en t-shirt. Får vi se om det blir 100 000 eller 3 miljoner eller vad det kan bli nästa vecka på det. Det var det ja. Och har ni nu vunnit mer än 500 kronor så ska ni alltså skicka in första sidan till oss här i Göteborg. Och det är adressen Bingolotto TV4. Box 17124 40261 i Göteborg. Det står också på lotten den adressen. Men skicka till rätt är ni snälla för annars kan det gå lite galet med vinsterna. Ni får dem inom 14 dagar eller ungefär så där dröjde nu eftersom det är så många vinnare. Sen är det en del kaffevinnare också. En vann nu 20 kilo igår men vi har 10 stycken som vinner 5 kilo och 50 som vinner 1 kilo. Här kommer namnen rullande på dem. Och känner ni någon av de här så slår gärna en signal till dem och säger att jag såg att du har vunnit 5 kilo kaffe eller 1 kilo kaffe. Här ser ni att det är bra spridning på det. Och alla de här vinnarna får sina kaffecheckar på posten så ingen går miste om det. Men det kan ju vara roligt att veta att man har vunnit. Här har vi alltså ifrån hela Jukkasjärvi. Högt där uppe har vi en vinnare. Det är trevligt. Frösön låter Jämtland lång väg va? Ursäkta, hostandet. Kiruna och så vidare och så vidare. Det är ett kilo kaffe på alla de sista där. Så var det den här veckan. Hoppas nu att de här lotterna stämde så att ingen blev besviken. Gå in och hämta era vinster så fort som möjligt men vänta att de har fått dragningstid. Så ses vi på lördag igen. 20 extra resor lottar vi ut då. Köp prickor i tid. De kostar 20 kronor. Man kan vinna hur mycket som helst. 18.30 på lördag i TV4. Bingolotto igen. Tack för nu.